vilken är din bästa manliga skådis? Min bästa manliga skådis. Min gud, ah, Leonardo DiCaprio. Och bästa kvinnliga? Bästa kvinnliga, ja, men då blir det Snoop. Och vad är din bästa svenska tv-serie? Förutom din egna. Jag har inte sett någon alltså. Ingen svensk? Nej. Om du fick välja, vilken tv-serie skulle du vilja vara med i av alla tv-serier? Jag skulle vilja vara med i, ja men The Wire skulle jag vilja vara med i, lätt. Om du sitter framför tvn, vad är det du brukar äta framför tvn? Jag brukar äta godis. Mycket godis och typ ost. Godis och ost äter jag. Har du en hälsning till tv-folket? Fortsätt kolla på tv, I guess. Men inte om det är skit, för då förtjänar de det inte. Tack så jättemycket.